I mataffären. Ursäkta, var finns färsk frukt? Frukten är där framme till vänster. Har ni också bananer på erbjudande? Ja, bananerna är sänkta idag. Var står tomaterna? Tomaterna är på hyllan bredvid gurkorna. Har ni också lokala varor? Ja, vi har många lokala produkter. Var hittar jag mjölk? Mjölken är längst bak i kylen. Har ni laktosfri mjölk? Ja, den står bredvid vanlig mjölk. Var finns brödet? Brödet ligger vid bageridisken till höger. Har ni fullkornsbröd? Ja, vi har flera sorter fullkorn. Var finns pastan? Pastan är i gång 3. Har ni spaghetti? Ja, spaghetti står högst på hyllan. Var hittar jag kaffe? Kaffe finns i gång 5 vid drycker. Har ni malet kaffe? Ja, flera märken finns. Var kan jag betala? Du kan betala vid varje kassa framme. Kan jag betala med kort? Ja, kort går bra överallt. På tåget. Ursäkta, är den här platsen ledig? Ja, du kan sitta här. Går det här tåget direkt till centrum? Ja, det stannar där om ungefär 20 minuter. Vet du om det finns en bistrovagn? Ja, den är 2 vagnar längre fram. Var kan jag få min biljett kontrollerad? Konduktören kommer snart genom vagnen. Får jag ställa min resväska här uppe? Ja, hyllan är till för det. Blir det här tåget ofta försenat? Oftast är det i tid. Är det alltid så fullt här? På morgon och kväll pendlar många. Finns det wifi på tåget? Ja, men ibland är det lite långsamt. Kan du säga var toaletten är? Längst bak i vagnen på höger sida. Stannar tåget också vid flygplatsen? Ja, det är nästa stopp efter centrum. Vet du om man kan köpa något att dricka? Ja, det finns dryck i bistrovagnen. Hur lång är resan totalt? Cirka 1 timme och 15 minuter. Kan jag ladda min mobil här? Ja, det finns ett uttag under sätet. Finns det många byten idag? Ja, det går många anslutningståg i centrum. Hos läkaren. God dag, jag har haft stark huvudvärk sedan igår. Sätt dig gärna. Jag tittar på det strax. Har du också mätt febern? Ja, den är bara lite förhöjd. Kan smärtan komma från stress? Ja, det är mycket möjligt. Bör jag stanna hemma idag? Ja, vila är mycket viktig. Behöver jag recept på medicin? Ja, jag skriver ut en lätt smärtmedicin. När ska jag ta tabletterna? Ta en på morgonen och en på kvällen. Måste jag dricka mycket? Ja, drick minst 2 liter vatten. Ska jag äta lite även om jag inte är hungrig? Ja, något lätt som soppa eller frukt är bra. Kan jag arbeta igen imorgon? Se hur du mår först. Ska jag boka en kontrolltid? Ja, kom tillbaka om 3 dagar. Får jag gå en promenad? En kort promenad går bra. Finns det något jag bör undvika? Ja, ingen träning och inte mycket skärmtid. Kan jag göra något mot spänningen? Värme på nacken hjälper ofta. Hur länge tar återhämtningen ungefär? Oftast 1 till 2 dagar. Behöver jag oroa mig? Nej, symptomen verkar milda. Slappna bara av. På restaurangen. God kväll! Har ni ett bord ledigt? Ja, vid fönstret finns en plats för 2 personer. Kan jag få se menyn, tack? Självklart, här är vår meny. Har ni en dagens rätt idag? Ja, det finns pasta med grönsaker och färska örter. Kan ni rekommendera något lätt? Den blandade salladen med kyckling är mycket populär. Finns det också vegetariska rätter? Ja, flera.
till exempel grönsakssoppan och pajen. Hur är soppan idag? Den är nykokt och väldigt smakrik. Har ni stilla vatten? Ja, vi har små och stora flaskor. Var finns desserterna på menyn? De står på sista sidan längst ner. Är chokladkakan väldigt söt? Den är söt, men inte för mäktig. Kan jag beställa min rätt utan lök? Ja, vi kan ordna det i köket. Hur lång tid tar det ungefär? Cirka 15 minuter. Kan jag beställa mer senare? Självklart. Säg bara till. Vad kan jag betala? I kassan framme eller direkt vid bordet. Tar ni också kort? Ja, alla vanliga kort. Kan ni ge mig notan? Ja, jag kommer med den direkt. På hotellet. God dag! Har ni ett ledigt rum? Ja, vi har ett dubbelrum med balkong. Är rummet lugnt? Ja, det vetter mot gården och är väldigt tyst. Hur mycket kostar en natt? En natt kostar 900 kronor med frukost. Finns det wifi på rummet? Ja, wifi är gratis i hela hotellet. Var kan jag äta frukost? Frukosten finns i restaurangen på bottenvåningen. Från när serveras frukost? Från 7 till 10 på morgonen. Finns det också varm mat? Ja, äggröra och färska bullar varje dag. Kan jag lämna mitt bagage här? Ja, vi har ett bagagerum bredvid receptionen. Var är hissen? Hissen är direkt till höger om lobbyn. Har du en stadskarta? Ja, jag kan gärna ge dig en. Finns det ett gym på hotellet? Ja, i källaren finns ett litet gym. När kan jag checka ut? Senast klockan 11 på förmiddagen. Kan jag checka ut senare? Ja, sen utcheckning är möjlig. Hur kommer jag lättast till centrum? Ta spårvagnen framför hotellet. Var kan jag betala? Precis här i receptionen. Vid biljettluckan. Hej! Var kan jag köpa en biljett? Du kan köpa biljetten direkt här i luckan. Går det tåg till Stockholm idag? Ja, nästa tåg går om en timme. Finns det också ett snabbtåg? Ja, snabbtåget går klockan 11:30. Är snabbtåget mycket dyrare? Det är lite dyrare, men också snabbare. Hur lång tid tar resan? Med snabbtåget tar det ungefär 4 timmar. Kan jag boka en fönsterplats? Ja, jag kan göra en bokning åt dig. Vad kostar bokningen? 3 kronor per sträcka. Finns det ett pris för tur och retur? Ja, sparbiljett är ofta billigare. Måste jag skriva ut biljetten? Nej, den digitala biljetten i mobilen räcker. Var hittar jag tidtabellen? Tidtabellen sitter där borta på väggen. Är det förseningar idag? Hittills går alla tåg i tid. Var avgår tåget mot Stockholm? Från spår 7. Hur tidigt ska jag vara på perrongen? 10 minuter före avgång räcker. Kan jag betala med kort? Ja, kortbetalning går bra. Får jag ett kvitto? Ja, jag skriver ut det med biljetten. På gymmet. Ursäkta, var kan jag registrera mig? Registreringen är där framme vid disken. Behöver jag ett medlemskort? Ja, du får snart ett nytt kort. Var finns omklädningsrummen? Omklädningsrummen ligger till höger i korridoren. Finns det skåp? Ja, du kan använda vilket ledigt skåp som helst. Var hittar jag löpbanden? Löpbanden står i första rummet till vänster. Är det många här idag? Nej, det är ganska lugnt. Kan jag använda vikter här? Ja, längst bak finns många hantlar. Har ni vatten att fylla på? Ja, vid ingången står en vattendispenser. Var är kursrummet?
Kursrummet är en trappa upp. Finns det ett yogapass idag? Ja, ett börjar klockan 16. Får jag stretcha innan? Självklart, mattorna är till för det. Behöver jag sportskor med ljus sula? Ja, det är ett krav här. Kan jag fråga en tränare om hjälp? Ja, en tränare finns alltid på gymmet. Hur länge får jag stanna? Stanna så länge du vill, vi stänger 10. Var kan jag betala? Vid disken, vid utgången. I parken? Ursäkta, vet du var lekplatsen är? Ja, den är strax bakom de stora träden. Finns det också en promenadväg här? Ja, huvudstigen går runt sjön. Kan man hyra båtar på sjön? Ja, vid den lilla bryggan finns uthyrning. Är stigen bra belyst? Ja, särskilt på kvällen lyser många lampor. Får man grilla här? Endast på gräset bredvid paviljongen. Var finns toaletter? Toaletterna är till vänster vid ingången. Finns det många hundar här? Ja, många rastar sina hundar här. Är kaféet i parken öppet? Ja, till klockan 18. Kan man köpa kaka där? Ja, det finns bullar och små snacks. Var är bästa platsen att läsa? Många gillar bänkarna vid vattnet. Finns det skuggiga platser? Ja, under de gamla ekarna finns mycket skugga. Får jag jogga här? Självklart, stigen är perfekt för jogg. Är parken säker på kvällen? Ja, det är mycket folk ute. Finns det också en cykelväg? Ja, den går längs parkens kant. Var är utgången mot centrum? Rakt fram, sedan höger genom porten. På torget. Ursäkta, var hittar jag färska grönsaker? Precis där framme till vänster ligger grönsaksstånden. Har ni tomater på erbjudande idag? Ja, de är mycket färska och billiga. Var kan jag köpa potatis? Vid ståndet direkt bredvid blommorna. Har ni också lokala produkter? Ja, mycket kommer från gårdar i närheten. Kan du rekommendera äpplen? Ja, de här röda äpplena är extra söta. Var finns färsk fisk? Fiskståndet ligger längst bort på torget. Är fisken levererad idag? Ja, den kom i morse. Var hittar jag ost? Ostståndet står precis bakom brödståndet. Har ni getost? Ja, vi har flera sorter. Finns det också oliver? Ja, vid det medelhavsinspirerade ståndet till höger. Kan jag smaka här? Ja, många säljare erbjuder små prover. Var kan jag köpa örter? Örter finns vid ståndet med de gröna lådorna. Har ni färsk basilika? Ja, basilikan doftar mycket gott. Kan jag betala med kort? Vissa stånd tar kort, andra bara kontant. När stänger marknaden? Idag klockan 1. Var är utgången? Där framme vid de stora parasollerna. Hos frisören. Hej, kan jag få en tid idag? Ja, om 10 minuter har jag tid. Kan du tvätta mitt hår? Tack. Självklart, vi börjar tvätta direkt. Klipper du topparna också? Ja, jag tar bara lite. Kan du göra håret lite kortare? Ja, men jag lämnar lagom längd så det faller fint. Har du erfarenhet av tunt hår? Ja, jag jobbar ofta med tunt hår. Kan du även klippa upp? Ja, lite uppklippt passar bra. Använder du ett milt shampoo? Ja, vi använder ett skonsamt schampo. Kan jag få håret fönat sen? Ja, jag fönar efter klippningen. Hur länge tar klippningen? Cirka 20 minuter. Kan jag ta av glasögonen? Ja, jag lägger dem säkert åt sidan. Får jag lite spray till slut? Ja, jag fixerar frisyren lätt. Har du också hårmasker? Ja,
Vi har flera inpackningar. Kan jag prova en kur? Ja, en kort mask är möjlig. Hur ofta bör jag klippa mig? Ungefär var 8:e vecka. Var kan jag betala? Direkt vid kassan framme.